Hej och välkommen till ännu en video! Danne, som vanligt, vi är ute hos Danne i paradiset. Vi har med Dannes kompis Isabel, lillebrorsan Filip självklart, gumman är med. Idag ska vi filma en så häftig video. Vi har tömt 2 XXL-butikers alla badbollar. Yes. Och vi är alltså inte sponsrade, vi har alltså köpt badbollar för flera tusentals kronor här. Så att vi skulle ju uppskatta om ni trycker tummen upp och kanske prenumererar på kanalen. Yep. Och just det, för alla som har frågat om Flamingo Sleepovern. Ni har ju gett oss supermycket kommentarer. Så det måste vi fixa, eller hur? Den är på G inom 14 dagar. Ja. Kommer vi ha gjort den här exakt feta sleepover. Mm-hmm. Vi håller bara på att vänta på att få flamingons syskon helt enkelt. Oh, ja. Så att vi kan göra våran ö. Så att det kommer att bli, så det är bara att hålla utkik på kanalen i veckorna så kommer videon upp, eller hur? Yes. Jaha, ska vi sätta igång eller? Ja, vi sätter igång. Yep, nu kör vi. Och just det, jag glömde säga det. Vi tänkte fylla hela poolen idag och hoppa ner. Så ja, sätter vi studsmattan och så kör vi trick ner. Och så ser vi hur det går. Ser vi hur vi landar alltså i de där. Så våra. Nice. Så nice. Ah, damma, jag kan den här nu. Ah. Här inne har vi, ska vi visa det här verkligen? Det är ett litet hemligt projekt. Egentligen inte, va? Det är ett framtida projekt ja, som vi håller på att jobba på. Här. Exakt. Vi får se när det blir klart. Mm-hmm, mm-hmm. Så att, där har ni något spännande att vänta på. Damma, innan vi sätter igång. Jag tror att vi har en liten minitävling som vi måste göra. Alla vi här tar en varsin ballong. Och så ser vi ballong, den som badboll. Ja, jag sa ju det. Nej, ballong, sa du. Nej. Nej. Ja, vi ska i alla fall blåsa upp den så. Exakt. Så ser vi vem som kan blåsa upp den så snabbast. Yep. Så lämna en kommentar nedanför. Thomas, Danne, Filip, Isabel eller Malin, vem ni tror kommer göra snabbast? Jag. Thomas. Ja. Är ni beredda? Ja, jag är beredd. Ja. Då kör vi. Som sagt, glöm inte att lämna en kommentar nedanför vem ni tror kommer vinna. Klara. Färdiga. Kör. Klar! Ja. Jag var lite långsam att sätta i piggen, man. Ja, klar. Alltså, jag var före Malin. Snyggt jobbat, Malin på. Och jag fick tredje platsen. De andra får med nästa tävling. Isabel och Filip håller fortfarande på här. Går det bra? Nej. Okej, okay, då kastar vi de första. Så kommer vi se. Alltså, det kommer vara 75 stycken såna här badbollar i. Som vi kommer hoppa i. Häftigt! Och vi tänkte faktiskt fuska lite idag. Så det här är en kompressor. Vi följer slangen. Pang! Exakt. Så då är det lite lättare. Ska du demonstrera? Ja. Så att... Exakt. Så nu är det bara 75 bollar som vi ska blåsa upp. Fylla upp. Ni ser att det börjar fyllas redan i poolen här. Så att, vi återkommer om några minuter. Jobbiga är, Dannes pappa, han är jätteduktig på matte. Så han räknade precis ut att... I bästa fall kommer en tredjedel av poolen kanske fyllas. Jag tror att han sa 146 och vi har 170, vi har 75. Så det är hälften i alla fall. Och vi har alltså tömt 2 lager. Så det finns inga mer i Bromma i Stockholm. För vi har köpt allihopa. Och inte heller i Kungens Kurva. Vi har köpt alla badbollar som fanns alltså i butikerna. Så vi hoppas att det här räcker nu. Kan det vara så att det är så att vi kanske skulle behöva åka och köpa fler? Alltså vi har ju köpt badbollar för några tusen idag. Ja, vi får se hur det blir när vi har blåst upp allihopa. Ja. Vi vill att det ska bli bra. Det är det viktigaste. Oh, ja. Förresten, det här är helt sinnessjukt. Jag fick precis reda på det här. Isabel är hashtag minidavids storasyster. Yes. Om ni inte redan vet om det är så klipper jag in en liten bild på hashtag minidavid här uppe i hörnet. Så att det, alltså vad är också av det? Va? Då får du hälsa lillebror från oss. Ja, det ska vi. Mm. Och det kommer mer challenges i gymnastikhallen med dem i framtiden. Okej, okay, alltså det här är kaos. Ja, det är kaos. Vi har insett att det kommer bli sån fail. Och vi vill inte att det ska bli fail. Nej. Ni ser de här yogabollarna som jag och Danny visste tidigare. Mm. Det räcker ju inte till, de har så stor pool. Så nu snabbt till Barkarby, Dannes pappa kör oss. Vi ska köpa och fylla på med badbollar. Ja, kör vi. Kom igen. Så nu drar vi till Barkarby och XXL fort som bara den innan de stänger. För att köpa allt i lagret. Så att vi kommer lägga ut flera tusen på den här videon. Så att jag hoppas verkligen att vi smärsar tummen upp. Ja, då har vi äntligen kommit fram till Barkarby. Malin tog lite snabbt upplur. Yep. Henrik vid ratten, han har hållit koll på vägen. För jag hittar lite dåligt här ibland. Så att nu måste vi snabbt in här innan de stänger. Det är 10 minuter, vi hade 10
10 minuter till godo. Nu ska vi in och träffa Oliver. Ja. Jag pratar med honom. Han ska ha alla de här badbollarna. Okej. Nu håller vi tummen att vi hittar Oliver på en gång här nu. Ja. Jag har precis fått tag på Oliver. Oliver ska hjälpa oss här nu. Så vi får faktiskt en saftig rabatt. Oliver King är du. Tack så hemskt mycket. Så nu måste vi faktiskt, i början sa vi det, vi inte sponsrade. Nu har vi lite sponsrade. Ja. Så att XXL, I like you. Ja, nu är det bara snabbt till kassan, Malin. Vi lyckades med missionet, tror jag. Ja, så jävla. Så hur många, vad gick det här på nu då? 1500 spänn, ja. Så vi har lagt 4000. Oj. Ni ser vad vi gör för att vi ska leverera dunde videos till er. Ja, ni ser, de håller på att packa en påse full och här har vi en påse till. Alltså, och så Daniels pappa, tack så mycket för att du ställer upp, Henrik. Mm. Ja, tack så mycket. Mission complete. Snabbt in i bilen, tillbaka. Vi måste hinna äta lite kanske. Och sen måste vi fortsätta projektet med att blåsa upp. För vi måste. Ja, det får han lätt göra. Ja, så nu vi knäpper med fingrarna så är vi tillbaka. Mission complete. Snabbt in i bilen, tillbaka. Vi måste hinna äta lite kanske. Och sen måste vi fortsätta projektet med att blåsa upp. För vi måste. Ja, det får han lätt göra. Ja, men vi kom ju på det. Vi har ju ungefär 35 minuter tillbaks till Danne. Så då kom vi på, då kan vi lika gärna börja blåsa upp de här i bilen, eller Malin? Det var Henriks lysande idé. Det är faktiskt Henrik som hjälper oss med matematiken och räknar ut hur mycket saker vi behöver. Vi borde bara lyssna på honom lite tidigare så att vi inte hade behövt gjort det här jobbiga missionet nu. Jag är helt snurrig, vi har suttit och blåst. Jag vet inte, vi har blåst upp kanske 20-30 stycken. Ja, så att nu är det typ 100. Nej, 80 kvar. Ja, 80 kvar, ja. Så att det tar vi när vi kommer fram, eller hur? Det är vi! Jajamän! Sådär, nu är vi redan hemma igen. Paff, hur smidigt som helst gick det där. Nu håller vi på att plocka ur bollarna. Så nu sätter vi grabbarna på att pumpa upp medan vi käkar. Då har du 101 bollar att blåsa upp här innan vi filmar resten av videon då. Kanon, eller hur? Ja, fyller jag med, ska ni käka. Vi ville inte göra den här videon dålig idag. Så att nu har vi alltså köpt sådana här upplåsbara ballonger för hur många tusen då, sa vi? Jag tror att det är 4-5 tusen kronor. Och ännu en gång XXL, tusen tack för att ni faktiskt hjälpte oss lite med lite billigare priser. Annars hade det här blivit hur dyrt som helst. Och just det, för alla er som undrar, vad har hänt med trampolin-giveawayen? Det är ingenting som hänt med den. Vi håller bara på att leta ut den bästa möjliga trampolinen. Vi vill ju hitta någonting i liknande den vi har. Som vi självklart kommer att ge bort, precis som vi lovar. Vi vill ju även göra en video helst när vi hämtar studsmattan och kanske till och med leverera den till just en lycklig vinnare. Så, eller hur? Ja, just det är därför vi väntar med den här videon. Ja, för det är ingenting som har försvunnit. Nej då, ingen fara. Väg. Ni kommer få se videon, ni kommer upp på kanalen. Vad har ni för tårna? Ja! Oj, vilket projekt det här blev. Det var så många sjukt galna, dåliga, bra idéer. Det här var väldigt jobbig idé. Men, ja. Gud så roligt vi har haft nu. Ja, det är jättekul. Så vi hoppas att ni gillar. Nu har vi flyttat fram studsmattan, vi har tagit bort nätet så att vi kan hoppa ner. Tagit bort alla de här skyddsgrejerna. Så att nu är det bara hoppningen kvar. Exakt! Danne! Nej, vet du vad? Vi måste ge dig första. Får jag första? Ja. Varsågod. 10 000. Japp, jag hoppar direkt efter. Japp, här kommer han. Way! Va, hur nice blev inte det här? Det var ju verkligen värt det. Så nu snälla, ge en tumme upp till videon. Vi skulle älska om ni gjorde det. Nu kör jag. Nu är det inte. Det är padden. Thomas, kom igen älskling. Rakt ner i badbollarna. Ja. Nu kommer han. Juhu! Kom här! Oj! Oj! Nu är det krig. Alltså, ser ni vilket fantastiskt fint hav. Det är så vackert. Wow! Orkar inte. Alltså. Nej, det var bara jag. Ja. GoPro, vi kan filma Danne från vattnet. Danne, ska du testa Fluffis? Ja. Danne taggar, alltså han är ju så sjukt duktig. Och än en gång, Dannes Instagram. In och lämna lite kärlek. Kom igen nu Danne. Kom igen nu Danne, bjud på en Fluffis. Den.
Åh, så grymt! Vem skulle inte vilja testa det här? Att vi har hållit på hela dagen för att få till det här. Det här blir så sjukt nice, eller hur? Oh ja! Ja! Älskling, du kommer inte undan. Nu måste du också upp. Nu har vi hållit på med projektet hela dagen. Jag orkar inte göra mer fil så nu. För... Kom igen nu. Ja, inte på ansiktet. Vad som helst, men inte ansiktet. Och Isabelle, hashtag mini Davids storsyster. Du måste också hoppa. Ja, det är bra, det är bra, bra. Okej, Malin. Den här gången håller vi tummarna. För förra gången vet ni hur det gick. Hon landar på ansiktet. Kom igen nu, gumman. Yay! Snyggt! Ni ser, det gick hur bra som helst! Ah? Alltså du får köra magplask, Isabelle. Isabelle, nu är din tur. Nu får du göra hashtag mini David stolt här. Men du kan frontflip. Han har mer bollar dit. Men det är ju så läskigare än att göra halskur liksom. Ja, men gör barani då. Vänta, kan man göra det? Jag måste bara känna hur det känns. Danne, flytta fram bollarna lite. Håller hon på och tränar här lite? Ja, men lätt! Boom! Wow, grymt! Malin, jag måste se din barani igen. Kom igen. Ja, du sa oh my god, det första du sa igen. Kom igen, kör. Ja, Malin. Förra gångens fails. Nu måste du återhämta dig och göra bättre. Okej. Framåt volt med halvskruv. Kom igen nu. Nu håller vi tummarna för Malin. Boom! Ja då! Det där är vi nöjda med. Eller hur? Det där var snyggt. Mycket bättre. Woohoo! Det här är precis som en foam pit fast med badbollar, eller hur? Mycket bättre! Den där var så mycket bättre! Danne, du är först i Sverige att ha en flytande foam pit. Ja, fan. Jag tror det, eller hur? Flytande foam pit är inte så vanligt. Nej, exakt. Alltså, det ser så sjukt häftigt ut. Nice. Håller ni inte med om? Skulle inte ni bara vilja vara här i Dannes? Som sagt, just det. Om ni inte redan har köpt åkband på Dannes trampolinpark, då vet ni, nu finns det även en flytande foam pit. Frontflip, Isabelle. Nej, det var inte det. Danne, kör, kom igen. Oj. Alltså, jag tycker det är så häftigt. Nu får vi se frontflippen från den här vinkeln, så kommer vi få se från Dannes vinkel på GoPro:en. Ooh, den var riktigt clean, Danne. I give it a thumbs up. Just det, mitt specialtrick. Flygande måsen, den döende måsen, nej, dödshoppet, kaboom, räkan. Nu måste vi testa en sån också ut för det här. Kom igen, Thomas. Japp, kom igen, Thomas. Jajamän! Jajamän! Woohoo! Oh, tjo! Ah, den var ju lysande! Betyg på den här, lysande! Oj, oh, det höll på att bli lite överåtta. 9 av 10 till dödshoppet, det är bra träning. Jajamän! Droppa en kommentar vad ni tycker att det var för betyg. Och tror ni att jag är redo för att göra det där från 12 meters höjd? För det är därifrån vi ska göra det. Såklart, hejdå! Nu är det dags för en backflip! Kom igen nu, boys! Ett, två. Nu gör vi! Woohoo! Oh, så nice! Snyggt! Smack! Just det, Danne. Vet du vad jag kom på? Tror du att monsterflamingon skulle passa här? Det är nog precis i såna fall, men vi kan ju, det är värt ett försök. Alltså, skulle det vara... Nej, vi kommer inte kunna få i alla fyra här. Men en kanske vi kan få i. Så droppa en kommentar om ni tycker det är en bra idé. Ja, jag tror på det. Ja. Det var egentligen bara en sak som blev lite pajas med det här. Ja. Det blev lite kallt mot slutet, eller hur? Ja. Men du, tusen tack Danne, Isabelle, min kära älskling. Daniels föräldrar, tusen tack för att vi får här hela tiden och härja runt. Då finns det bara en grej kvar, va? Notifikationsfinnarna! Vill du vinna notifikation, då trycker vi på tummen upp. Ringklockan är på och vi prenumererar på kanalen. Så vi inte missar nästa video. Så ses vi igen. Ha det så bra. Hej då! Åh, oh, just det, jag höll på att glömma det här. 15 till 17 juni kommer vi befinna oss i
Gävle på det dumma adrenalinet som deras trampolinpark där. Så att om du bor i området så har du chansen att komma dit från fredag 16.00 till söndag 16.00. Vi kommer ha en liten camp i samarbete med dem. Har du inte signat upp dig på campet redan, länk finns i beskrivningen, så kan du i alla fall komma dit och träffa oss. Absolut, eller? Självklart. Så kan du komma dit, hänga oss, träffa oss och bara latcha. Jajamän. Ja, så kanske vi ses där då. Ha det bra. Hej då.